Ursäkta, en ny studie visar att barn som går eller cyklar till skolan är mer framgångsrika än de som åker bil. Nå, mina barn åkte taxi idag till skolan. Det skulle jag nog kalla ganska framgångsrikt. Varför åkte de taxi? För att jag var inte i körskick. Ja, jag borde inte dricka före klockan 8 på morgonen. Enligt undersökningen är barn som tar sig på egen hand till och från skolan både piggare och gladare. Men jag undrar det. Jag glömde en gång pojken på skolan så han fick gå hem och han var varken pigg eller glad. Han var sur och arg. Och sen blev jag ju såklart sur och arg. Men sen tog en hutt och då blev jag pigg och glad. Nå ja, glada vappen på här redaktör bara. Ja, fast nu är det ju inte Valborg utan påsk. Är det påsk? Är det nu? Herregud, jag glömde att köpa påskspriten.